allesammans och välkomna tillbaka till Kirby Sims och en lite speciell byggvideo faktiskt, för jag hade tänkt att jag skulle renovera eller möblera om ett hus i realtid, alltså inte som en speedbild, och samtidigt svara på era frågor från Q&A:n som jag hade för knappt 3 veckor sedan, eller det är väl 3 veckor sedan nu. Så jag har skrivit upp era frågor faktiskt på papper, för jag var tvungen att sortera ut dem som var dubbla. Och jag fick 100 kommentarer på den videon. Så att som tur var så var det några frågor som var samma från olika personer. Annars hade den här videon kunnat bli 2 timmar lång. Det kanske den blir ändå, vi får se. Blir det lite för långt så kommer jag svara på era frågor i 2 videor. Men jag tänkte att vi förhoppningsvis ska hinna möblera det här huset i den här videon, om jag inte babblar för mycket. Idag ska vi faktiskt flytta en familj i min Decades Challenge och de ska få flytta till det här huset. Men jag tänkte bara visa hur det ser ut först, för jag tycker det här huset är så himla fint. Det är Corinbergstugan som står i Windenburg. I den lantliga delen av Windenburg. Och det är jättefint på utsidan, jag älskar det. Men det är jättelustigt inuti. För till exempel så har det inget vardagsrum, som ni ser. Det har ett stort sovrum här. Det har ett arbetsrum med en säng i, av någon anledning. Sen har det ett rum, jag trodde faktiskt först att det här var ett fönsterlöst barnrum. Jag tänkte stackars barn. Men det är faktiskt ett rum. De har bara delat upp det i 2 olika färger. Så det ska man kunna göra till 2 lite mindre sovrum. Sen är det ett modernt kök här borta som inte alls passar in i husets stil. Vi har ett stort fint badrum och ett härligt matrum. Och sen har vi en liten innergård här, eller bakgård, och ja, någon slags underhållningsrum. Jag förstår inte vad det här är menat för. Pytteliten tv. Garderob som de kan myspysa i. Och ja, lite så här skoj. Jag vet inte, det är någon slags man cave. Ja, typ. Så här ska det inte se ut längre i alla fall, utan vi kommer köpa det omöblerat och ställa in lite andra möbler. De som ska flytta hit är faktiskt Arvid, Luna och deras barn. För det är dags för Arvid att få ett miljöombyte. Jag tror inte han trivs så bra i deras hus längre. De har haft det lite spänt. Eugen, deras son, har känt sig lite konkurrensutsatt nu när han har fått en lilla syster. Arvid mår inte så bra efter att ha krigat i första världskriget. Ja, han behöver miljöombyte helt enkelt och lite mindre stress och att komma ut i naturen. Så jag tänkte att då passar det här huset alldeles utmärkt. De ska behålla alla sina möbler och köpa det omöblerat. De har ganska mycket pengar över. Sen får vi se. Jag tror att jag vill behålla. Oj! Va? Fel. Jag tror att jag vill behålla mycket av deras saker. Så ska vi göra. Men kanske ändra stilen lite så att den blir något lantligare för att passa husets stil. Men vi får se hur det ser ut. Jag kommer flytta lite väggar och sådana grejer, men inte så jättemycket tror jag. Då ska vi se. Yay! Arvid står i pyjamas. De har väl med sig barnet. Oh, där är hon. Tänkte, de har inte glömt bebisen, va? Då kör vi. Jag tror jag svarar på första frågan på en gång. Kommer du någon gång visa dig för YouTube? Jag vet inte faktiskt. Inte just nu. Jag har haft mitt face på Instagram. På mitt Instagram-konto som heter Kirby Sims. Så det kan ni kolla in om ni vill. Ja, det är väl sådär intressant, men... det har jag gjort i alla fall. Nej just det, ni kan inte kolla in det, för jag har nog tagit bort de bilderna faktiskt, för jag vill inte ha dem permanent på mitt konto. Jag gillar att vara lite anonym. Men vem vet, i framtiden kanske jag kommer visa mitt face på YouTube också. Eller på Twitch eller något. Nu kör jag inte jag Twitch än, men jag skulle gärna vilja göra det i framtiden. Så vi får se. Jag är öppen för allt. Jag tror att jag vill ha
vardagsrummet här borta i det här hörnet av huset. För jag vill inte ha stora sovrummet ut mot gatan. Så vi kommer ha sovrummet här tror jag. Eller vardagsrummet, förlåt. Och så tar vi stora sovrummet här borta. Så att liksom sovdelen är i en ände av huset. Sen vill jag nog gärna ha kvar köket där, matrummet där och badrummet där. Det blir nog bra. Och sen kan de ha som ett litet extra rum här ute. Typ. Det blir nog bra. Men jag vill ha lite lantligare stil här inne. Så jag vill lägga in ett golv. Ett trägolv. Jag ska sätta in lite ordentlig belysning så att ni ser bara. Nästa fråga då. Om du skulle önska två pack som skulle komma till The Sims i framtiden, vilka skulle det vara då? Och jag kombinerar det med frågan, om du fick göra ett eget pack till Sims 4, hur skulle det vara då? Jag fick flera frågor på det här temat, så om ni känner att er fråga inte har kommit med så hoppas jag ändå att jag har besvarat det här. Det jag längtar efter mest just nu, som är sån här pack som vi är vana vid så att säga, det är årstider och väder. Det vill jag jättegärna ha och det hoppas jag att det kommer komma snart. Och om jag fick skapa ett eget pack då, alltså det andra packet som jag skulle vilja ha, så skulle jag vilja ha ett gamepack tror jag, med aktiviteter, aktivitetstema. Det hade varit riktigt nice. Om ni tänker er ett paket med skateboards och cyklar. Så både så att de kan så här sportcykla, men också ja, men även bara cykla liksom när de ska iväg till något tomt. Även om vi inte har öppen värld, så hade det varit riktigt nice tycker jag. Åh, just det, det är svarta fönster på det här huset. Finns de här i svart? Nej. Upp. Och i det här aktivitetspaketet så skulle man också kunna teckna mer. Dreja, helt klart. Och simmarna skulle kanske kunna få en glad moodlet. Om de åt på tallrikar som de har drejat själva till exempel. Eller de skulle kunna sälja dem för att tjäna pengar. De skulle också kunna... Vad var det jag tänkte på mer? Alltså, spela tennis tillsammans. Boll kanske. Helt klart spela brädspel. Det längtar jag verkligen efter. Att simmarna kan sitta in tillsammans i familjen. Eller med kompisar. Och spela. Så det hade jag väldigt gärna velat. Jag ska köra de här mörkbrunt istället. Vad mer skulle de kunna göra? Jag vet inte, men bara en massa sådana där liksom, aktiviteter. Bara kunna kasta boll. Jag kräver inte så mycket, men det hade varit jättetrevligt om de kunde kasta boll. Eller hur? Det tycker jag i alla fall. Den var fin. Den kör vi. Så. Ja, så det är väl ett paket som jag skulle skapa i alla fall. Massa aktiviteter för simmarna att förenas kring. Har du någon pojk eller flickvän och vad heter den personen? Jag har en pojkvän och han heter Adam. Vi har varit tillsammans i 9 år. Hur gammal är hon då? Kanske några av er tänker. Det kommer jag svara på senare. Ja, och vi har bott ihop nästan hela den tiden. Om du bara skulle få använda ett Sims-pack för resten av ditt liv. Vilket skulle det vara då? Ursäkta, men... Gud, jag trodde att det snöade ute. Jag blev helt chockad, men det var regn. Och löv som kom flygande. Gud, mitt hjärta stannade nästan precis. Inte redo för snö. Okej. Ett paket för resten av livet. Jag skulle nog faktiskt säga parenthood. Föräldraliv. Inte för att det...
Jag tycker nödvändigtvis inte att det har det bästa innehållet om man tänker skapa en sim och ja, men möbler och sånt. Utan där gillar jag nog bäst stadsliv faktiskt. Men det har helt fantastisk gameplay. Som jag inte skulle vilja vara utan alls. Så det skulle jag vilja. Jag tycker att det har verkligen förbättrat hur man spelar familjer i Sims 4. Så, jag gillar den här lite ljusare bruna färgen här i huset. Jag tror inte att jag vill ha en sån dörr. Inte köket, utan jag vill nog ha en stängd dörr. Ja, en stängd dörr. Ja, dörren är väl stängd såklart, men om den är stängd liksom. Men jag vill ha en, att det är lite mer avskärmat. Så. Säg fem saker som du vill att EA lägger till i Sims. Och det första då, som sagt, det är årstider. Helt klart. Och väder. Och sen skulle jag vilja ha... alltså jag är ganska basic. Jag har ganska basic önskningar. Så jag skulle bli jätteglad för mer bröllopsprylar och bättre arrangerade bröllop. Eller att gameplayet helt enkelt fungerade bättre för bröllop. Jag skulle gärna vilja ha begravningar. Och som också fungerade bra rent tekniskt. För det kan vara lite svårt med de sociala tillställningarna nu. Så begravningar hade varit jättekul. Jag vill kunna följa med mina simbarn och tonåringar till skolan. Så det är den fjärde grejen. Och jag skulle också vilja... Vad var det jag tänkte på häromdagen? Damn. Det var en femte grej jag tänkte på häromdagen, men jag minns inte vad det var. Men det var något bra, tro mig. Okej, okay, jag minns inte den sista. Men jag säger cyklar och bilar då. Bara för att jag tycker att det hade varit så nice sätt att ge simmarna lite extra karaktär. Jag tycker att bilen en person har säger väldigt mycket om den personen. Så det hade jag gärna velat ha till mina simmar. Jag ska vända på den. Vänta här nu. Så. Tänker att jag kan göra lite snyggare träläggning här. Oj. Om man trycker Ctrl F så får man en sån här trianglar som man kan göra lite roligare golv av. Sen då. Hur började du med YouTube? Jag tittade jättemycket på YouTube-videor. Det är lite, förutom The Sims så är att titta på videor också lite grann om mitt happy place. Så jag tittade en massa och jag tyckte helt enkelt att det verkade jätteroligt att spela in. Så jag blev sugen på att göra det själv. Och eftersom jag ändå byggde så himla mycket och laddade upp i galleriet och även... ja, men... Ursäkta, jag är lite distraherad av byggandet här. Men eftersom jag ändå pratar med mig själv när jag spelar... så tänkte jag varför inte spela in det och prata med någon annan istället. Så det var därför jag började spela in videor till YouTube. Har du någonsin tänkt göra någon annan video än Sims? Ja. Jag vill göra City Skylines och jag vill göra City Skylines ganska snart. Så det kan ni räkna med. Jag älskar det spelet och jag har försökt att komma in i det igen. Åh, oh, gud, jag trodde att sakerna inte hade hängt med. Hur rädd jag blev. Jag ska sätta någon annan tapet här i köket så länge. Visst blev det fint med den här lite lantligare trägolvet. Det är ju ändå en stuga. Så även om det här golvet är lite för rufft egentligen för Luna stil, så tänker jag att det kommer med huset att det ser ut så. Vad tycker du om att ladda ner saker från internet i Sims?
Jag laddade faktiskt ner ganska mycket custom content till Sims 2, tror jag. Det är i alla fall mitt minne av saken. Om jag inte minns fel. Och ja, men det var väl nice så, men till Sims 4 så gillar jag det inte. Jag har laddat ner en mod, som många av er vet, som heter MC Command Center. Och det är för att ha lite hjälp med min story progression medans jag ja, men helt enkelt, förlåt, nu är jag distraherad igen. Jag försöker planera det här köket. Nej, men det är för att städerna eller kvarteren inte ska dö ut, helt enkelt. Så enkelt är det. För de har en tendens att kunna göra det. Eftersom simmarna som man inte spelar inte bildar familj och så, utan ens inblandning annars. Men med MC Command Center så gör de det. Och historien kan fortsätta utan att hela staden blir full med spöken. Så det är ett måste, tycker jag. Jag kan verkligen rekommendera den modden. Så vill jag ha, för jag vill ha en öppen spis här, tror jag. Vi ska se vad vi hittar på. Oops. Och custom content är inte alls min smak nu. Jag har haft det i The Sims 2, som sagt, men det känns inte rätt i The Sims 4. För mig i alla fall. Jag tycker att det hämmar kreativiteten, för jag gillar att behöva lösa problem i Sims. Och inte bara så här gå online så fort jag stöter på lite patrull och liksom hitta något som ser ut som det, den stilen jag vill ha. Förstår ni vad jag menar? Jag tror att den är finast. Jag längtar efter den nya öppenspisen som kommer komma i katter och hundar-paketet. Jag hoppas den är nice. Ja, men något sånt här tror jag kan bli bra. Okej, nästa fråga. Vad heter du på riktigt? Jag heter Julia. Tackar som frågar. Hur var din skolgång, fick jag en fråga. Det kan man ge ett jättelångt svar på. Jag vet inte om jag har lust att ge ett jättelångt svar. Men den var bra. Jag hade ganska lätt för mig i skolan. Ja, men lätt generellt. Sen så var jag lite nördig. Jag gick i bildskola, i kulturskolan. Jag säger inte att det är nördigt. Men jag var nördig. Så jag gick i bildskola i 9 år faktiskt, på kulturskolan. Alltså teckningsskola. Eller målkonstskola, eller vad man ska kalla det. Jätteroligt, det gav mig otroligt mycket. Vad mer? Så att jag var lite så här halv nördig, men var kompis, liksom bästa kompis med typ skolans coolaste tjej och sådär. Så hon hade lite dåligt inflytande på mig och jag hade lite bra inflytande på henne, och så ja, blev det väl helt okej så där sammantaget. Sen så tycker jag att jag vet inte om jag ska gå in på det så mycket, men min skolgång var väl som de flestas, liksom. Vilket bygge är du mest nöjd med? Det är faktiskt en jättesvår fråga, tycker jag. Men jag älskar Newcrest gymnasieskola, som jag byggde i 2 delar på YouTube. Jag älskar svensk generationsgård. Jag gillar verkligen hur det huset blev. Och den ombyggda fabriken, ett av de första jag la ut på kanalen. Så har ni inte sett det så kan jag rekommendera det. Den är jag helt besatt av fortfarande. Jag tycker den är så otroligt fin faktiskt.
Vilken av dina simmar är din favorit? Det varierar ju så himla mycket, men jag tror att just nu är det nog Melker i den här Let's Playen och Konrad i min vampyrer Let's Play. De är mina favoriter. Ja, de tycker jag om. Nu lägger jag undan det första pappret med frågor, för nu har jag svarat på allihop. Brukar du kolla på YouTube och i så fall vilka kanaler? Ja, det gör jag. Och det går lite grann i perioder. Ibland så kör jag mycket samma personer. Och ibland så kollar jag ganska varierat. Men framförallt på Deligracy, The Sims Supply, Flabaliki. Och de två är ju, The Sims Supply och Flabaliki är ju samma person, fast olika kanaler. En svensk YouTube som heter Keralis, som är helt fantastisk. Simproved, också Sims-videor. Sen kollar jag lite sådär till och från på en amerikansk komiker som heter Grace Helbig. Och lite grann på Therese Lindgren, som ni säkert vet om det. Och ja, men inte så här super mycket på Therese, men jag tycker det är jätteroligt när hon testar grejer och misslyckas, så det brukar jag titta på. Det var alltså inte menat som taskigt, men hon är bara så himla underhållande. Hon har fantastisk humor, så det gillar jag. Det här tror jag blir ganska bra. Jag ska byta tapeter i köket så småningom, men jag vet inte vad jag vill ha ännu. Men det här köket tror jag passar lite bättre till det här huset än den köksinredning som de hade med sig. Här under fönstret skulle jag vilja ha något. Kanske en sittbänk av något slag. Den är lite tråkig. Alltså, ska jag ta en sån här kanske? Om ni undrar hur jag byter färg, så är det genom att trycka på plus och minus knapparna på namnpaden. Svart, nej, inte svart. Vi tar... Finns det någon träfärgad och blå? Nej, bara vit och blå, det vill jag inte ha. Ta en beige då. Och så vill jag ha någon slags avställningsyta ovanpå, så att den här bara sticker fram lite igen. Ska se. Ja, men någon sån typ. Det tror jag blir bra. Nästa fråga. Har du några barn? Nej, det har jag inte. Och jag kan väl ta en som kommer så småningom på en gång. Vill du ha några barn? Och ja, det vill jag. Och vad ska de heta i så fall, har jag också fått frågan. Det vet jag inte. Hur länge har du hållit på med YouTube? Jag startade den svenska kanalen den 25 eller 26 april 2016. Så det är snart 1,5 år. Och jag tror att jag startade den engelska varianten av kanalen. Som jag alltså, jag säger det igen. Jag vet att jag har sagt det förut, så förlåt om jag upprepar mig. Men jag driver inte den kanalen aktivt längre. Den finns kvar, men jag lägger inte upp någonting. Men jag tror att jag startade den i januari 2016, alltså samma år. Hur gammal är du? Jag är 29,5. Tackar som frågar. Vad heter dina katter? Mina katter, det är mina barn. De heter Kenneth och Camilla. Har du något annat husdjur? Nej, det har jag icke. Det är bara dem. Vad gör du på fritiden? Ja, förutom att spela Sims, vilket jag gör en hel del, så tycker jag om att träna. Jag tränar mycket yoga. Jag springer motvilligt, för jag känner att jag behöver göra det och må bra av det. Jag umgås med kompisar. Varje tisdag så träffas jag och en kompis och lagar mat tillsammans och kollar på tv-serier.
Så just nu tittar vi på Twin Peaks. Och det har vi gjort i 3 år. Varje torsdag, eller inte riktigt varje torsdag, men många torsdagar. Så brukar jag och 2 kompisar träffas och lägga pussel tillsammans. Jag älskar matlagning, det är ett av mina största intressen. Så det ägnar jag mig en hel del åt. Jag älskar krukväxter, både inomhusväxter och även utomhusväxter, vilket är ett ganska nytt intresse. Så jag gillar att odla saker. Ja, lite sånt. Jag kollar mycket på tv-serier, läser och så vidare. Nästa fråga då. Vilket av Trevligt tillsammans och Dags att jobba tycker du är bäst? Jag älskar Trevligt tillsammans, så ska man välja mellan de två så är det det som gäller, tycker jag. Dels så gillar jag verkligen Winnenburg, staden som vi är i nu. Den är så himla vacker. Det finns många väldigt fina tomter på den. Och dels så är det många fina saker. Och sen gillar jag verkligen klubbsystemet. Och det har jag börjat utforska ganska nyligen egentligen. Jag har inte varit jätte insatt i det förut, men det är ett superbra system. Och det är väldigt, väldigt praktiskt att ha när man vill att simmarna ska få lite umgänge med andra simmar. Så att det, ja, men det är nice, det kan jag verkligen rekommendera. Dags att jobba är väl helt okej, men det kom ingen rolig värld med det. Man fick bara en liten kvarter med 4 tomter. Och det är heller inte... Jag vet inte, alltså... Gud, det känns som att mitt spel laggar. Jag måste spara igen för säkerhets skull. Det känns som att det är mycket brister i Dags att jobba. Dels det här som jag pratade om i videon som jag la upp häromdagen. Att... Gud, jag tappar tråden hela tiden. Att butikssystemet inte är så välutvecklat och så. Det gillar inte jag. Så att helt klart så är Trevligt tillsammans bäst av de två. Kommer du göra ett hus utan paket i Sims? Absolut, och jag har redan gjort sådana också, så det finns på min kanal uppladdat. Men fler kommer säkert komma i framtiden, det tror jag nog. Om du fick välja ett pack som du skulle ta bort av dem du har, vilket skulle det vara? Jag tror jag skulle ta bort antingen soliga trädgårdsprylar eller läskiga prylar. Faktiskt. De tillför inte så mycket, tycker jag. Så helt klart något av dem. När började du spela Sims? Jag började spela Sims när jag var 12. Så det är ett litet tag sedan. Jag sätter faktiskt så här. Jag behöver inte ha ett så himla stort badrum, tycker jag. Så vi testar om det här räcker. Och så sätter vi en bar där inne. Vi provar det. Oj, nu blev fönstret konstigt. Men jag kan byta fönster. Nej, men jag var 12 år när jag började spela Sims, och det är 17,5 år sedan. Det var precis när Sims 1 kom, helt enkelt. Så jag har spelat sedan dagen det kom ut. Och enda gången jag har haft uppehåll egentligen, det var under Sims 3, för jag tyckte inte om Sims 3. Så det spelade jag i 1 år kanske, innan jag slutade spela det. Och sen började jag spela när Sims 4 kom ut igen. Ska vända på frågepappret här. Kommer du någon gång vilja ha barn? Ja, men det har jag svarat på redan. Vilket av Sims-packen är bäst? Det är jättesvårt att välja, men stadsliv, Trevligt tillsammans och föräldraliv är bäst. Har du någonsin tänkt sluta med YouTube eller börja med en ny kanal med andra videor eller vloggar? Jag kan inte svara på om jag kommer att sluta med YouTube någon gång. Jag har inte planerat det direkt. Men jag kommer nog heller inte starta en ny kanal om jag skulle lägga upp vloggar eller andra sorters videor, utan jag skulle nog köra det på den här kanalen också, tror jag faktiskt.
Oj, vad stor den här mattan var. Får den plats någonstans? Den är för stor för alla rum. Tar vi bort den? Brukar du göra planlösningen eller fönster först när du bygger? Jag brukar göra fönster först. Jag brukar oftast bygga hela fasaden på huset. Och sen när jag har gjort det, då, ja, med fönster och allt, då planerar jag planlösningen utifrån hur fönstren sitter på fasaden helt enkelt. Jag tycker det är finare att få en utsida, eller det blir en finare utsida på huset rättare sagt, när jag gör på det sättet. Så det föredrar jag. Vilken dator har du? Jag har byggt en egen dator med hjälp av min pojkvän. Så det är en egenbyggd speldator helt enkelt. Men jag vet inte om det är så mycket att säga om den egentligen. Den har 16 GB RAM. Windows 8. Ja. Jag har byggt en egen helt enkelt, så det är lite svårt att säga exakt vad jag har för specs. Gillar du Öland? Jag var på Öland när jag fick den här frågan. Ja, jag älskar Öland. Min svärfamilj bor där, alltså min pojkväns familj. Och min syster bor i Kalmar numera. Ska du göra en let's play på husdjur när det kommer? Nej, jag kommer inte göra en let's play specifikt på husdjur. Utan jag kommer antagligen att integrera det i min Decades Challenge. För jag vill kunna ge lite plats åt vad heter det? City Skylines, förlåt. Och jag känner att jag har inte tid att spela flera Let's Plays. För då blir det så här att det går liksom flera månader mellan avsnitten och så. Och det är inget kul. Så jag kommer att köra husdjur i Decades antagligen. Och då förmodligen med Sigrid. Som förhoppningsvis kommer bli nästa arvtagare. Där har vi en toalett. Nu blir det bara ett badrum i huset, så det blir lite mindre. Vilket årtionde längtar du mest till Decades Challenge? Det är en lite rolig fråga. Jag längtar mest efter 50-talet. För då känns det som att liksom stilen kommer förändras ganska mycket. Och ja, just nu är det liksom mycket krigstider, det är mycket begränsningar med jobb och sådana saker, och det är kul. Men jag vill också, ja, men jag längtar efter att kunna ha lite mer ja, men frihet rent kreativt och liksom komma in i ett lite modernare årtionde. Så det ska bli jätteroligt. Vart kan bokhyllorna få plats, tror jag? Tror jag väntar med dem så får vi se. Oj, jag sålde den. Upsi. Var inte meningen. Nu är nästa papper slut. Då tar vi papper nummer 3. Kan du inte göra en collab med Turtle Sims? Absolut. Föreslå det för henne så får vi se vad som händer. Kan du inte göra en Draw My Life fast i Sims, typ som du gjorde i första avsnittet av Vampyrer där du filmar och pratar samtidigt? Jag vet inte riktigt hur en Draw My Life går till, så jag är inte riktigt med på vad personen menar här. Jag antar att det betyder att simmarna ska göra typ det jag gör, eller? Och att jag ska ha liksom berättarröst och klippt som det var i Vampyrer. Och det var jätteroligt, jag älskade att göra det avsnittet. Så det, ja, men det var toppen. Men det tog extremt lång tid. Jag tror att de 2 minuterna, eller vad det är, där i början på avsnittet, det tog nog 7-8 timmar att göra i ordning, tror jag. Så att, ja, nej, men jag vet inte. Det är svårt att besvara frågan när jag inte riktigt vet vad en Draw My Life är för någonting.
kan du prata norrländska en hel video? Det var en kommentar från en person som älskar norrländska. Ja, det är ju det jag gör eftersom jag bor i Norrland. Men det finns så många olika dialekter i Norrland. Det finns lika många olika dialekter i Norrland som i liksom resten av Sverige totalt liksom. Så att det jag pratar är en variant på norrländska. Fem bästa packen i Sims 4. Ja, som sagt så är det föräldraliv. Stadsliv, trevligt tillsammans. Och sen älskar jag klassiska glamourprylar för det är så många fina saker där. Och sen så... ja, vad har jag mer för favoriter? Jag skulle säga spadag eller romantiska trädgårdsprylar. Just för att jag använder väldigt, väldigt mycket saker från de paketen. Vi kan ha en barnstol i köket för jag tror inte att de skulle så här, sätta ungen. Där får den sitta. Inte vid matbordet tror jag inte på den här tiden. Hur kom du på namnet Kirby Sims? Jag ville ha något som lät svenskt helt enkelt. Och hur får jag tillbaka den? Ja, avbryt. Jag tänkte lite grann på liksom vad är svenskt och hur kan jag liksom representera Sverige i mitt YouTube-namn. Och då tänkte jag, jag älskar Kurbits, som ju alltså är en konststil kan man väl säga, som används mycket i Dalarna och Hälsingland. Så då slog jag ihop det med Sims. Och så blev det Kirby Sims. Nästa fråga. Vad är ditt favoritdjur som inte är ett husdjur? Får man säga kor, för jag älskar kor. Men om det räknas som ett husdjur så säger jag elefanter och älgar. Det är mina favoritdjur. Får den här plats någonstans? Kanske i... Får en plats i matsalen? Vi kan kolla. Om vi skjuter upp bordet mot fönstret. Går det? Jag vet inte. Det är trångt alltså. Tror fasen inte att det går. Om vi ställer upp det mot väggen så här då. Så han, för jag vill att Arvid ska kunna spela. Han får sitta med ryggen mot matbordet. Då går det bra. Vad tycker du om Harry Potter-filmerna och böckerna? Jag är uppvuxen med Harry Potter. Jag kommer inte ihåg hur gammal jag var när böckerna kom. Eller första boken kom. Men jag var ju liten. Så jag är uppvuxen med dem, har läst allihop under min uppväxt. Och jag tycker väldigt mycket om filmerna också. Det är bra grejer. Mycket bra grejer. Okej, slut på papper 3. Är det värt att lägga 200 kronor på föräldraliv? Absolut. Har man pengarna, eller har man 200 kronor, så... Ja, absolut är det värt det. Sen kan inte jag tala om, jag vet att många inte har råd att lägga ett par hundra eller några hundra på paket liksom regelbundet. Men jag tycker verkligen att föräldraliv är värt pengarna. Så mycket kan jag säga. Vilket landskap eller stad bor du i? Jag bor i Sundsvall. Så alltså Medelpad med andra ord. När Sims 5 kommer ut, vilket pack vill du ska komma först? Årstider tjatar jag om, men det skulle jag gärna vilja ha tidigt. Eller husdjur. Något av dem. Om du fick välja en familj i Sims 4 för att spela i resten av ditt liv, vilken skulle det vara då?
Oh, resten av mitt liv, det är väldigt, väldigt lång tid. Men jag skulle välja, jag tror att jag skulle välja Matilda, Bo och Sigrid. För just nu har jag absolut flest eller mest planer för den familjen. Så det känns som att jag skulle välja dem. Den handduken är en annan färg. Jag tror den var blå. Men det var ganska fint när den var lite ljusare. Vilken är din favoritdricka? Earl Grey te är det jag dricker mest. Om du med dricka medan läsk så är mitt svar Trocadero. Vilken är din favoritlåt är nästa fråga. Jag har faktiskt två 60-talslåtar som mina favoritlåtar. Och den ena är Anyone Who Knows What Love Is med Irma Thomas. Och den andra favoritlåten är White Rabbit med Jefferson Airplane. Det är mina två favoritlåtar. Men generellt sett, mina favoritband är inte från 60-talet, utan mina favoritband är Queens of the Stone Age och Eagles of Death Metal. Vilken är din favoritfilm? Jag skulle säga Batman Begins, tror jag. Är mitt snabba svar om jag inte funderar så länge. Och Die Hard är den film jag har sett flest gånger. Helt klart. Oops. Den pelaren ska vara... Nej. Där ska den vara. Tror jag vill ha lite sån här pelare på de ställen där jag har sån här mur, vad ska man säga, där det är murat fortfarande. Så gör vi. Jag tror det funkar. Vilket är ditt favoritspel? Det beror på lite grann till vad man menar, men till dator är det helt klart The Sims 4. TV-spel så är det Super Meat Boy. Och om du menar brädspel så är det Settlers of Catan. Nu är tredje pappret slut. Nu är det bara ett papper kvar med frågor. När du började med YouTube, trodde du att du skulle få så många följare? Jag vet inte. Alltså, det är svårt att säga. Jag är jätteimponerad och glad. Och ja, glad helt enkelt över att jag har fått så många följare. Det är jag verkligen. Men jag vet inte om jag är förvånad. Alltså, jag vet, det låter inte ödmjukt, förlåt. Men jag har ofta fått många följare på de saker jag har tagit mig för. Och jag vet inte riktigt vad det beror på. Men jag visste ju att jag var ganska bra på att bygga hus i The Sims och så. Så på så sätt så är jag, ja, men jätteglad över att så många har hittat till min kanal. Men det är svårt att säga vad jag trodde när jag startade den faktiskt. Kan du bygga ditt hus i The Sims? Absolut, det ska jag göra så småningom. Men inte än på tag, för jag vill vänta på lite saker som ska komma i paketet med tvättstugeprylar som kommer komma i vinter. För där finns det en del grejer som kommer passa in i om jag ska bygga mitt hus. Så jag ska i alla fall åtminstone vänta på det. Vilken svensk YouTuber som spelar Sims är din favorit? Jag tror inte jag har någon, för jag följer inte så många svenska Sims-YouTubers. Eller inte någon för tillfället faktiskt. Men ni får jättegärna rekommendera era favoriter, så kanske jag kan hitta en ny favorit också.
Vad saknar du mest från The Sims 1, 2, 3? Det här är jättesvårt att svara på också tycker jag. Men från ettan så skulle jag nog säga att jag kanske saknar lite grann av humorn. Den generella humorn som var i spelet. Det var lite fräckare. Det var helt klart mer sexistiskt, vilket jag inte saknar. Men det var också lite roligare så. Så det kan jag nog sakna, tror jag. Från tvåan vet jag inte. Jag saknade Sims 2 generellt för att jag tycker att det var ett helt fantastiskt roligt spel. Jag vill inte byta ut The Sims 4 mot The Sims 2. Men det var otroligt bra och jag älskade The Sims 2. Från trean skulle jag kanske säga färghjulet. Inte för att jag nödvändigtvis tror att ett färghjul kommer funka i Sims 4, för jag tror att spelet skulle bli alldeles för laggigt och det tar väldigt, väldigt lång tid att bygga när man har färghjul, men det är ändå rätt fint att ha tillgång till det. Så att hade det funkat så hade jag inte tackat nej. Hur ofta spelar du utan att filma? Det händer inte ofta alls, nästan aldrig kan jag säga, men ibland spelar jag utan att filma för att låta simmarna få bättre på färdigheter och sånt i lugn och ro så att säga. Det är ingenting som tillför något till Let's Playen och därför behöver jag inte riktigt ta med det. Men det är så gott som aldrig faktiskt. Vart bor du i Sundsvall? Jag vill inte gå in på exakt var jag bor, men jag bor på landet utanför stan. Förut bodde jag i en lägenhet inne i stan. Och nu bor jag i hus utanför. Så jag är jättelycklig över att bo i hus. Jag trivs superbra. Så det är inte alls dumt. Sen var exakt jag bor, det känns inte riktigt relevant. Jag gillar ju att vara lite anonym som sagt. Nästa fråga. Hur var... Det har jag svarat på redan. Hur var din skoltid? Vad är det bästa med Sims? Jag vet inte. Alltså, jag gillar bara att ha så bra kontroll över någonting. Tycker jag är nice. Jag tror det är därför Sims är så populärt överlag. För att spelaren har kontroll. Och sen kan man ställa en liten växt här. Sen älskar jag att skapa saker, bygga saker. Så det är ju också en stor grej såklart. Ja, leka gud helt enkelt. Det är inte alls dumt. Kan du göra ditt drömhus i Sims? Jag trodde att jag hade svarat på den här redan, men det var ju om jag kunde göra mitt hus. Och anledningen till att jag trodde att jag hade svarat på det är för att mitt hus är mitt drömhus. Så jag vet faktiskt inte hur mitt drömhus skulle se ut, om jag ska vara ärlig. Men jag kan ju fundera på det och återkomma. Det kanske blir ett bygge av ett drömhus ändå så småningom. Tittar du på någon annan svensk youtuber och i så fall vem? Den enda jag tittar på ibland, det är Keralis. Och han spelar inte Sims som sagt, utan han spelar City Skylines. Vad heter den då? Det nya som är som Roller Coaster Tycoon. Fast det är nytt och jättefint. Jag minns inte vad det heter nu, men det spelar han. Massa olika byggspel. Han blev stor på Minecraft tror jag. Men han spelar inte det nu längre. Och vad är din största dröm? Oh, vilken stor fråga. Min dröm är att leva ett harmoniskt, miljövänligt liv på landet. Med en familj. Och att göra det jag trivs med och mår bra av och inte jobba för mycket. Det är min dröm. Vad är din favoritmat och vad är din favoritbakelse?
Min favoritmat. Jag skulle nog säga mormors röding. Nu lever inte min mormor längre, men hon gjorde morfar fiskade röding och mormor tillagade den. Hel i ugn tillsammans med pressad potatis och vitvinsås och sallad. Helt fantastiskt gott. Så det älskar jag. Och sen en annan av mina favoriträtter är helt klart pizza blanco. Alltså hemgjord pizza utan tomatsås. Med alla möjliga toppingar. Älskar jag. Bakverk. Alltså om man tänker bakelse, det är svårt. För jag är inte så förtjust i bakelser. Utan jag gillar lite enklare bakverk. Typ kladdkaka med brynt smör. Eller äppelpaj. Sådana saker älskar jag. Vilken är din favorit YouTuber? Det är Deligracy. Jag prioriterar alltid hennes videor först. Det är det första jag tittar på om det är flera som har laddat upp. Var får du all inspiration till dina byggen? Jag inspireras mycket av hus runt omkring mig i världen. Och även sånt jag ser på film och i tv-serier. Det där är inte en drinkglob, det är en fake-glob där. Den kan vi ha här inne i vardagsrummet. Och sen inspireras jag av... Jo, men det är nog mycket film och tv-serier faktiskt. Skulle jag nog säga. Kan du spela Sims 3? Nej. Det kommer jag inte göra. För som sagt, jag är inget fan av Sims 3. Så att det kommer jag aldrig mer spela faktiskt. Det är done and done. Och med det är också den här Q&A:n done and done. Nu har jag svarat på alla frågor. Så om ni tyckte att jag missade någon, så fundera på om den blev besvarad fast lite annorlunda formulerad. För jag har fått med allihop, tror jag. Så, då ska vi bara inreda färdigt det här huset då. Vi får se om jag gör klart allting i den här videon. Hur länge har jag spelat in? 52 minuter. Jag tror faktiskt att det börjar bli dags att säga hej då ändå. Jag får inte med hela bygget i videon, men det blir långt. För långt om jag ska ta med allting. Men ni har sett mig pillra lite grann. Som ni ser så är jag en ganska långsam byggare. Men speciellt när man sitter och pratar så här under tiden, så då går det långsamt. Det kan jag lova. Det är inte lätt att bygga och prata samtidigt. Men så här jobbar jag helt enkelt. Det var nice att ha en liten bara inredningsvideo där jag inte behövde tänka allt för mycket och där jag kunde prata lite grann med er under tiden. Det tycker jag om. Jag inredde färdigt det här huset off-cam nu faktiskt. Förlåt för det, men jag vill inte att videon ska bli längre än en timme lång. Och sen så kommer ni få se detta i förhoppningsvis kanske nästa avsnitt av Decades Challenge. Hoppas ni gillar den här videon. Vi ses snart igen. Hejdå!